Regeringen vill begränsa RUT-avdraget. Men samtidigt som det har gett många kvinnor möjlighet att starta eget, konstaterar nu två forskare vid Stockholms universitet att högutbildade kvinnor som köpt hushållstjänster också har bättrat på sina egna löner. Man kan väl säga att generellt, om man köper ganska mycket RUT-tjänster så lägger man cirka, kan man säga, 60% av den tiden som man tjänar in på arbetsmarknaden istället. Avsikten med avdraget som infördes 2007 var bland annat att underlätta livspusslet för dubbelarbetande kvinnor. Och enligt studien som publiceras i tidskriften Ekonomisk debatt har alltså de kvinnor som köpt tjänster motsvarande mellan cirka 40 och 80 arbetstimmar per år samtidigt höjt sina egna löner genom att kunna arbeta mer. Om man ser på att det skulle frigöra fler timmar för kvinnor på arbetsmarknaden och därmed höja deras lön, så kan man ju då vända på det resonemanget och säga att om man då tog bort RUT-avdraget eller sänkte det så borde det påverka det negativt på samma sätt. Samtidigt ställer sig forskarna själva frågan om de statliga miljarder som finansierat avdragsrätten kanske kunde ha använts för ett mer effektivt jämställdhetsarbete. Man skulle ju tänka sig till exempel utökad öppettider i förskolan. Man skulle kunna tänka sig utökad äldreomsorg till exempel, som kanske då skulle kunna gynna kvinnors arbetsutbud över hela spektrat. Inte bara kanske då kvinnor som i hushåll som tjänar mycket. Men som sagt, det är en öppen fråga.